Thank you.
att jag skulle skicka ett brev. Eftersom jag pratar, eftersom vi är ses. Går runt nu, bästa broder, ser längst där upp från tornet, ser vart allt det där som gjorde oss till det vi blev. Jag har väl hört att jag flyttar hem igen i vår. Sen att jag kunde komma ner och hälsa på.
dyka ner på Sönder Boulevard. När jag kom till Västerbro var det som att komma hem, bara för att få en port tänkte jag, bara för att se om Olle Jastrow bodde kvar, bara för att någonstans ska man vara och någonstans ska man vara. Som de gömt och sen glömt kvar. Det blir bara du och